Tack för det. Ikväll så vet att många väntar på Agnetas nyårskarameller här på TV4. Det är ju Agneta Sjödin som har samlat några av de mest dråpligaste, mest pinsamma men också de mest roliga ögonblicken under i TV4 under året som har gått. Ja, och mest, väldigt minnesvärda klipp. Och det här med att vara programledare kan vara en dans på rosor. Kolla här. Ni sex. Nej, inte så. Det är fel. Det är fel. Utan är bara sensuell. Tänk sensuell. Kom igen, Stockholm. Kom igen, Malmö. Kom igen, Karlstad. Kom igen. Och Göteborg, Örvik, Kristianstad, Umeå, Örebro, Sundsvall. Ja, allihopa. Är ni på? Jag är lite kissnödig, kände jag när jag dansade. Läckte du lite? Nej, men kände att jag ska sluta dansa. Shuffla, shuffla. Nu går fort där. Alltså jag är så tacksam att klippet när jag dansar line dance med Tony Irving att det inte är med. Nej, just det. Varför var det inte det med, Agneta? Det kan du visa. Hur gjorde du? Exakt. Jag kan ju inte det just nu. Jag måste ha Tony med mig i så fall. Välkommen. Tack så mycket. Det var ju så härligt att se det här klippet. Det kan inte vara så svårt att samla ihop härliga klipp, speciellt Nej, inte från Nyhetsmorgon. Jag ska ju inte ta, det är inte jag, du sa att jag har samlat ihop klipp, så det låter som att jag sitter liksom i en sån här tomteverkstad och letar fram klipp. Vi har ju en redaktion som... Du ser ju allt på TV4, allt. Ja, visst. Ja. Men vi har ju en redaktion som sitter och jobbar med det där. Och sen så skickar folk in också från program, för att man tycker, händer det något roligt så tänker man gärna så här, ja men det här blir bra för Agnetas nyårskarameller. Så skickas det in, vilket är lysande naturligtvis. Underlättar arbetet. Ja, nyårskaramellerna har ju nästan blivit som en institution. Alltså nästan som TV4, alltså bingo och lotto. Ja. Att det måste man se. Lite färre program bara, ett per år. Ja. Jämförelse med bingo och lotto. Ja. Hur känns det att köra det programmet? Ja, alltså det är ju... Det är alltid... Det är roligt med en tradition. Det är att få göra det där och samla allting kul som har hänt på TV4 under året är... Det är både en ära och väldigt kul att få göra det där. Att det, liksom, det grundas ju för så länge sedan, liksom, när vi inte ens var i de här lokalerna, när vi satt i Storängsbotten. De här berömda barackerna. I barackerna där. Jag tror det var Mats Jankell som fick den här idén. Han jobbade på TV4 då och fick den här idén. Och vi bara tokade oss fullständigt. Och sen har det bara fortsatt och växt. Då hade vi uppehåll några år. Och sen så kom det tillbaka för att det är så omåttligt populärt. Det känns ju så här som att just Nyhetsmorgon har blivit en källa för er att ösa ur. Ja. Hur kan det komma sig? Jo, men så har det verkligen blivit. Och det, även från början så var det. Vi hade ju dopping där med kryptonit i fittan. Han skulle säga fickan och sa fittan. Och det var ju himla vansinnigt roligt. Så redan tidigt så har ju Nyhetsmorgon varit. Och det kan ju ha att göra med det direktsändning. Det är tidigt på morgonen. Vad som helst kan hända. Och det sänds varje dag. Så det finns mycket material, mycket material att ta av. Fyra timmar varje dag. Vi älskar ju Nyhetsmorgon och det, mycket av den anledningen. Så att har du själv gjort dig skyldig till någon sån här blooper som har hamnat eller borde hamna i något sånt här sammanhang? Nej, jag har inte det. Aldrig! Det är konstigt. Jag är så otroligt proffsig. Nej, jag har faktiskt inte det. Sen gör jag ju inte lika mycket tv som jag gjorde under mina glansdagar. Men jag gör ju mindre nu. Och det blir inte så mycket bloopers. Mm. Ska vi ta och titta på en som bloopar sig då? Ja. Eller ja. Två tänkte jag säga, men det är egentligen en som bloopar sig. Ja. Och pratar vi om Steffo? Vi pratar om Steffo. Ja, han är ju bäst på det här. Nej. Du håller... Jag ska vara så att du kommer kanten där. Så. Ja. Det går jättebra. Vill du prova med sadeln? Vänsterhänt, jag tror det är det som är problemet. Nej. Och ni står här kvar och tittar när ni är på. Vi älskar er. Vi tänker av. Vi ses nästa år. Jäklar.
Det här är så hemskt. Alltså, men jag har serverat också i direktsändning i Nyhetsmorgon. Men Sabel och Maria Forsblom fick testa med en skridsko. Och det gick så där. Och vet att det här klippet, det sändes i ett sånt här bloopersprogram i England. Jaha. Men inte här? Nej, mina släktingar från England. De liksom bara mässar mig. Du är på tv. Och så skickar de sådana här bilder. Så att det... Gud, vad roligt. Men du, gick det bra för dig då, eller? Ja, det gjorde jag. Men jag hade ju en sabel. Det är inga problem med en sabel. Det är svårare, väldigt svårt med en golfklubba. Men visst är det så att i kvällens program så ska Steffo göra eller? Så att man måste titta ikväll för att se, lyckas han den här gången med golfklubban? Mm. Utan att ta sönder den? Mm. Mm. Ja, vi får göra det på riktigt. Det återstår att se ikväll, kan jag säga. Ja. Vad kommer du mer bjuda på? Ja, det är ju då Nyhetsmorgon naturligtvis. Och sen så har vi lite olika klipp från, vad har vi? Vi har ju från Biggest Loser, VIP, vi har drama. Vi har ju många dramaproduktioner på TV4, så att det är en del skådisar som gästar och klipp från dem. Det är alltid lite kul, tycker jag, att få se vad som händer bakom kameran när skådisarna brister och sådär. Så Bagge och det är allt möjligt. Ja, alltså det är nyårsdagen idag. Paret, det var nyårsafton igår, så att den här hjärnan funkar inte. Jag såg den när ni la gurka på ögonen på honom där. Nej, men de där hade jag behövt i morse. En gurkskiva på ögonen. Ja, det klipper vi till dig nästa år. Du får det gratis av oss. Ja, precis. Ska vi filmar det sen. Jo, på tal om Nyhetsmorgon, ska vi ta och kika lite till på vad som har hänt under året som inte har gått riktigt som det ska. Gärna. Ja. Sofia, can you say something in Swedish? Well, I can try. Jag älskar Sverige. Jag tror hon sa jag älskar Sverige. Det är en bra, rimligt. Måste klappa. Ja, förnedringen fortsätter på flera plan. Det är testosteronet, det tilltar lite så här på äldre. Nej, det är St. Patrick's Day, hörni. Vi ska presentera ett middagstips här med Siri Barje. Det handlar om vadå? Pasta. Förlåt. Vi tar lokalt väder först. Gör vi. Och vad har vi mer sen? Ta nu. Nej. Är det på allvar? Är vi på väg att få se en tv-klassiker? Alltså, du kan inte vända åt mig om du ska dra en maräng. Då har vi ju ingen programledare kvar. Jag vill bara vända min kamera och säga till en av mina döttrar. Jag ber om ursäkt. Alltså, helt fantastiskt. Nej, men lite flossa. Lite floss. Det där var ju flossa som jag gjorde. Jag filmade Jan Björklund när han flossade här i studion. Och det blev sånt där klipp som har visats överallt. Han var ju bra. Men jag kom på knepet, för jag flossade i början av programmet i Nyårskaramellerna här ikväll. Och jag var lite stressad över det. Hur ska jag få ihop det här? Jag måste börja träna. Och sen så missar jag det här med att träna. Och så går... Men så går jag på knepet. Man måste slappna av. Okej, då ska vi stämma oss upp och flossa alla tre då. Jag såg det klippet du la ut. Du var jätteduktig. Nu har inte jag gjort det här på länge. Man ska slappna av. Så var det. Det är bara att slappna... Bara slappna av så här liksom. Och bara go with the flow så här. Och kan man liksom mina åttaåringar där hemma. Mina barn kommer skämmas för mig nu. Men tänk att det är lätt att slappna av. Agneta, du bara står där. Du fortsätter. Men man börjar ju här. Man börjar här. Men det ska ju bara pendla. Agneta gör ju det här perfekt. Och nu har jag inte hamnat i sina egna nyårskarameller. Jag skulle lära mig det där. Och så visade sig att jag kunde. Och det tyckte jag var jättehäftigt. Att det gick så lätt. Men Agneta, du har gjort de här programmen så många år nu och du ska fortsätta göra det, va? Ja, eller? Det ska jag. Jag är ju kvar på fyran. Jag jobbar med TV4 i sommar också. Det är lite hemligt än vad jag gör. Men vad ska du göra? Det kommer ut snart. Kan väl avslöja någonting? Nej, jag får inte det. Jag har frågat. Men så jag kommer att fortsätta jobba med fyran. Det är inte så. Det står överallt att jag har slutat med TV4, men jag har inte kvar det här exklusiva avtalet som knyter mig bara till TV4. Mm. Utan jag kan även jobba med andra kanaler om jag vill. Men jag jobbar
jobbar fortsatt med TV4. Så det, ja. Och då säger de Agneta Sjödin, känd från TV4. Ja, men vi är väldigt glada för att du vill jobba lite till på TV4. Också, jag ska behålla de där nyårskaramellerna. Ja, det vill jag ju verkligen. Och du ska fortsätta samla hjärtan, tycker jag. Samla hjärtan. Du ser dem överallt. Och du ska fortsätta skriva också. Ja, det kommer en jättefin hjärtbok inför Alla hjärtans dag som har samlat alla mina hjärtan. Kanske jag kan komma hit och prata om den hjärtboken då på Alla hjärtans dag. Ska du komma tillbaka? Ja, jag kommer tillbaka. Ja. Härligt, det gillar vi. Det syns. Och på tal om komma tillbaka, du ska ju vara kvar lite tag till, va? Ja, ni bjuder in på den här brunchen här. Ja, du får jättegärna käka. Louise Johansson, Sveriges första mästerkock. Ska vi hitta lite gurka också för ögonen? Ja, du vill ha det. Ja, precis. Då är jag nästan färdig med te och då kan jag lägga på lite gurka. Det kanske finns några gurkor på golvet där. Så vi är strax tillbaka med denna fantastiska nyårsbrunch. Sitt kvar.